Okej. Nu på väg till Frippes svensexa. Tommy och jag ska hämta honom, klockan är 13.00 exakt. Tommy, då väl... Du har förberett Mia på det här så hon inte blir tjurig. Hon har slått blodsocker. Jävlar, det har glömt. Hur fan ska vi göra nu? Nej, skitsamma. Vi tar Frippe. Hon kanske blir sned. Vi skiter hit. Vi chansar. Stäng av det. Can we turn the AC up? I'm dying back here. It's on. Can't you feel it? Can you feel that? Oh. Jeff, eat a Snickers, please. Why? Every time you get hungry, you turn into a diva. Just eat it so we can all coexist. I turn into a diva. Mm. Men det ser fundersam ut. Ja, jag är lite orolig för det med Mia. Alltså vad då? Fan, bara komma och ta Frippet så där, vet du. De har ju fullt upp med verandan och allting. Det var ju jävligt stressat och allting. Vi får stärka upp hennes blodsocker på bröllopet. Jag hoppas Mia käkar ordentligt. Komma hem nu och Frippet inte hemma. Okay, which one of you losers nicked my deodorant? Who don't smell like you? No, who would smell like you? Brilliant. Witty. Zip it, Shrimpy. You know, you're bad at football, but at least you're short. Whoa! Dan, eat a Snickers. Why? Because you turn into a right diva when you're hungry. Better? Better. Alltså, han är rätt ung för sin ålder, så jag tror att han kanske är 45, 50 närmare, men... 96. 25. Han är jättegammal, han är 40 nästan. Ja, 100. 21. För gammal. Tottenham. Nej, det gör han ju inte, vet jag ju. Leeds. Sasha. ÖSK. Ja, vad ska man säga? Antagligen Liverpool, för tycker vi andra om. Han är medmänniska, så han supportar de andra människorna, men ja, Liverpool. Det är säkert en Queen's Park Rangers. Liverpool. Säger väl... Misfits. Atleverket. Kalsongerna hamnar inte på flaggstången. Leeds, vad fan? Alla utom Alaska och Antarktis, Australien.